Då ska vi komma in på mer konkret grundlagsreglering kring makt, institutionen riksdagen. Och vi har ju tidigare pratat om regeringsformens portalparagraf, den som leder oss in i regeringsformen, där vi får vissa grundläggande förutsättningar för det svenska statsskicket och den svenska demokratin. Och ett sådant är ju att all offentlig makt i Sverige utgår från folket. Och vi har också pratat om vad som avses med begreppet representativ demokrati, det vill säga att folket inte har direkt inflytande över varje enskild fråga, utan vi är representerade genom olika beslutande församlingar, till exempel riksdagen. Och vi kommer senare också prata om regering och kommuner och myndigheter. Men vi börjar med riksdagen som en sån här beslutande församling. Och konstatera att enligt 1.4 regeringsformen har highlightat lite här det jag tänker att jag ska prata vidare om, nämligen att riksdagen är folkets främsta företrädare. Så jag tänker att vi börjar i den här genomgången av riksdagen som del i demokratiska beslutsprocessen. Med att ta lite inledning, vad menar vi med att riksdagen är folkets främsta företrädare? Jo, men det är ju som vi har sagt tidigare att vi är representerade i riksdagen genom att vi röstar var fjärde år. Och de vi röstar in, det är ju riksdagsledamöter och det är de som sen då ska representera oss. Och de är 349 stycken och det är sånt här man vet, det har man ju lärt sig liksom på samhällskunskapen sedan länge. Men det som skiljer då det vi håller på med just nu, det vill säga den grundlagsreglerade statsskicket, det grundlagsreglerade demokratin, det grundlagsreglerade statsskicket, det är att vi lägger på då lagen hela tiden. Varför ser det ut så här med hänvisning till lagen? Och då har vi 3.2 regeringsformen, alltså 3 kap. 2 § regeringsformen, där vi har regleringen kring att det ska vara just 349 ledamöter. Det här har ju sett olika ut under åren som gått. Vi har ju haft tider då vi inte haft 349 ledamöter, utan vi har haft ett jämnt antal. Och anledningen till att vi har 349 riksdagsledamöter och inte 350 till exempel, det är ju för att det inte ska bli lika stor risk för oavgjorda omröstningar. För att då hamnar vi i lite knivig situation. Vi kommer komma in på det sen, hur riksdagen fattar beslut oftast med enkel majoritet, det vill säga att en fler än hälften. Och då är det bra om det är ett udda antal ledamöter. Av de här 310 fasta och 39 utjämningsmandat, och det framgår av 3.6 regeringsformen, 3 kap. 6 §. De fasta mandaten, de är då fördelade på valkretsarna, så att varje valkrets har ett visst antal platser utifrån storleken i förhållande till storleken på hela riket, folkmängden i valkretsen i förhållande till folkmängden i hela riket. De här 39 utjämningsmandaten är jag inte superexpert på, men den bild jag har av det är att efter att man då har delat ut de här 310 fasta mandaten så kan det ju vara så här att man har varit ett politiskt parti har varit väldigt nära att få ytterligare mandat i ett antal olika valkretsar. Och då är det så här att har man då varit så pass nära att få ett sånt här ytterligare mandat så kan i flera valkretsar så kan det liksom slås ihop på något sätt och så får man ett så kallat utjämningsmandat. För att vi ska få en så bra representation som möjligt, det vill säga att ja, om det partiet som får liksom hela tiden hamnar under gränsen för ytterligare ett mandat, det partiet, de som har röstat på det, där är det väldigt många röster då som går förlorade på något sätt. Genom de här utjämningsmandaten så ska man se till så att inte lika många röster går förlorade, det vill säga inte blir representerade i riksdagen. Ja, som sagt, det finns de som kan det där 1000 gånger bättre än vad jag kan, eller googla på det så får ni säkert en bättre förklaring än så. Men ja, endast politiska partier med minst 4% av rösterna i hela riket får tillsätta ledamöter. Vi har alltså en spärr mot småpartier kan man säga. Och anledningen kan ju säkert finnas jättemånga, men man kan ju spekulera att det förmodligen handlar om att det blir för rörigt med för många småpartier. Det vill säga, har vi ingen spärr så skulle ju riksdagen förmodligen bestå av väldigt många fler partier än vad den gör idag. Då skulle ju alla som
lyckas kvalificera sig för ett mandat i en valkrets eller ett så kallat utjämningsmandat få en plats i riksdagen. Och det hade kanske blivit rörigt, det hade blivit svårare att få konstellationer i riksdagen som kan komma överens och så vidare. Det kan ju vara ett argument för att ha en spärr. Sen hur hög den spärren ska vara, det kan man ju diskutera. Man kan ju också tänka sig att har vi en 4% spärr så alla partier som hamnar under 4% spärren som inte blir representerade i riksdagen, där har vi ju återigen det här problemet med att de rösterna går ju lite förlorade. Så röstar man på ett parti som får 3,9% av rösterna så kan man ju säga att man har ju på ett sätt kastat bort sin röst, för att min röst blir i alla fall inte representerad i riksdagen. Och det kan man ju då tycka är ett problem som skulle kunna tala för att man sänker den här spärren. Men då får man ju å andra sidan problemet med att det blir fler partier i riksdagen. Man skulle kunna tänka sig att man höjer den här för att minimera antalet partier i riksdagen ännu mer. Men då får vi ett ännu större problem med så kallade, alltså röster som går förlorade, om vi nu säger så. Det är lite slarvigt att säga. Men vi tänker så. Det finns ett undantag, och det är att om man får minst 12% av rösterna i en valkrets och i den valkretsen då kvalificerar sig för ett mandat, så kan man få det mandatet i riksdagen även om man inte har 4% av rösterna på riksplanet på hela Sverige. Där framgår 3.7 andra stycket regeringsformen. Ska vi bara, vi kanske ska pausa lite och göra ett litet nedslag här i regeringsformen. Gå till 3.3.3. Vad har vi pratat om här nu? Vi har pratat om 3.6 pratade vi om. Ja, precis. Av mandaten i riksdagen 310 fasta, 39 utjämningsmandat. De fasta val, här kan man läsa lite om hur de fördelas. 3.7, endast partier som har fått minst 4% av rösterna i hela riket får delta i fördelningen av mandat. Ett parti som har fått färre röster får dock delta i fördelningen. Bla bla bla, där de fått minst 12% av rösterna. Där hade vi det. Där hade vi kopplingen in i regeringsformen också. 3.2 hade vi, ja, den kunde ni se. Ordinarie val hålls var fjärde år, 3.3. Det såg vi också skymta förbi där, kanske i vår lilla blick alldeles nyss på regeringsformen. 3.3. Ordinarie val till riksdagen hålls var fjärde år. Den är ganska logisk, jag har sagt innan, regeringsformen. Den är uppbyggd med tydliga rubriker. Vi hade, som vi såg, en tydlig innehållsförteckning som vi lätt kan hitta. Rösträtt och valbarhet. Varje svensk medborgare som har eller varit bosatt i Sverige och har fyllt 18 år har rösträtt. Det har vi pratat om när vi pratade om allmän och lika rösträtt. Och det här innebär också enligt 3.4 som vi ser här att man under samma förutsättningar kan vara valbar. Så att får jag rösta så kan jag också bli inröstad. Det var det. Det var vår inledning till riksdagen här, och det var mycket av det här som vi kunde sedan tidigare, men vi kanske har lärt oss lagrumshänvisningarna till varför det är som det är. Och så fort vi har lärt oss var i lagen vi ska hitta saker så kan vi också hålla oss uppdaterade om det sker förändringar. Det är det som är det fiffiga med att inte bara lära sig något utan till, utan lära sig hantera lagen när vi ska förstå hur saker och ting hänger ihop. Bra, hej!